Innan vi börjar på vill vi gärna säga, från alla oss till alla där, en riktigt god jul. Föreställningen kan börja. Välkommen till sista Lokonokais julkalender. Nu är det ju jul, så därför hoppas jag att ni sitter bänkar med familjen och nära och kära framför brasan och riktigt njuter av tillvaro. Ja, en trevlig sak så här års är ju hej och all julkort man får. Och vi Kais julkalender har faktiskt fått några då. Jo, här har vi ett från Tomtens verkstad. Eller den här billigare varianten, Pirkafabriken. Och ja, håll i er nu. Håll någon hårt i hand så beger vi oss av till Pirkaland. Vi lagar müsli och kaxan på samma sätt. Samma sorts flingor med annan etikett. Vem skulle misstänkna? Förrän dem har hålmaga. Hey! Popper, brunnen, läcker, koppin, gärre, memma, bort. Vi lagar lakris och grillkål på samma sätt. Samma sorts innehåll fast annan etikett. Vem skulle misstänkna? Förrän dem har hålmaga. Hej! Ja! Det har jobbat ändå på den små tomtan. Vi ska kunna mellandagsreja året om. Det är fint. Jag har faktiskt fått ett till julkort. Och det här är en symfoni i färg och toner från de lokala sångfåglarna. Kalapi kolibris. Zom, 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 zom. Vilken lustig kör. Men jag tycker att den låten funkar nog inte. Hörrni, i min hand har jag sista julkortet här. Och jag kommer från en kohage i det soliga Komosan. Ståga mig! Sparka mig! Gör någonting med mig! Ödo, vad håller du på med tjuran? Jag som är avbytaren. Jaha, jag har nog fortsätta bara. Nej, vad håller jag på med? Kom till. Ja, det här var hett då. Det här var allt vi alltid bjud på från Kais julkalender 2013. Så nu återstår bara för oss att önska er allihop en riktigt god... Hör ni vad den här laddo? Han ploppar ut någon som helst! Vad sa Loke? Det är höga till det! Ut på linden, hej! Ja, då var han ut. Ja, nu har undret äntligen skett här bakom oss. Ja, och vi, de tre vise männen här, vill önska er en riktigt god jul. Ja, nu ska vi gå och överräcka våra gåvor. Vi har med oss Gund, Rökelse och Müsli. Hej.